Så där, Jonas och Daniel hälsar välkommen tillbaka till manstekareliksom.com. Allt bra? Allt är jättebra, Jonas. Trevligt, Daniel. Vi kommer nu att blanda en drink på beställning. Vi har fått ett mejl från en kille som heter David som vill ha någonting med anissmak. Mm. Och anis är lite lakrits-touch kan man säga då. Och då vet Daniel, då har vi två stycken varianter som jag ska göra på den här drinken. Dels med sambuca. Och varför just sambuca? Nej, men jag kände, den är till dig. För du är lite så här sambuca kind of guy, eller hur, Daniel? Ja, ja Jonas. Ja. Det stämmer alldeles utmärkt. Så... Sambuca till dig och osso till mig. En grekisk klassiker. Också lite lakrits feeling på den. Mm, så att vi har alltså sambuca till Daniel. Yep. Och vi har osso till Jonas. Yes, den är bra. Och sen så kommer vi toppa med Sveppes lemon fusion till och med. Mm. Och det är hur lätt som helst det här, Daniel. Först och främst, is är viktigast av allt. Okej, Jonas. Varför har du så mycket is, Jonas? Nej, men is är själva nyckeln till allt, Daniel. Alltså, det gäller att bara fylla på med is. Allt blir godare när man har is i. Det spelar ingen roll vad man häller i. Liksom. Och sen så är det ju också iskyler is. Iskyler is, tror jag. Sådär. Trevligt, Jonas. Sista där. Nu då, Daniel. Mm. Tar vi fram sambukan till dig. Det är ju begränsad mängd kvar här, så jag kommer bara ta mig. Lösa på hela flarran. Ja, jag tömmer den här flaskan här. Nej, det gör jag inte alls. Kanske, jo, det gör, oh, gör det. Så där. Så. Härligt, Jonas. Och sen nästa här nu då. Daniel, det här till mig. Så det är en fyra det här ungefär då. Mm. Så där. Lite kort kuriosa. Varför det heter OSO 12? Det var ju från början typ 30-40 olika dunkar med olika smaker. Säger du det, Daniel? Ja, Jonas. Och då med de här dunkarna då? Bara... Ja, och då så var det lite olika smaker i alla dunkar. Och det var den 12:e dunken som smakade godast. Och då ligger till grund för OSO 12. Aha. Här ser ni hur vi slår i lite Sveppes lemon. Mm. Jag tar fram den italienska drinkskeden. Det här blir jävligt gott, Jonas, alltså. Ja, jag tror på det här, Daniel. Det här kan bli något riktigt bra. Så där. Då är det blandat och klart. Jag gör en double twist här. Nu blir jag nu säkert missa det. Sådär. Kan du köra en triple twist med törn till mig? Mm. Sådär. Perfekt. Och det är väl egentligen bara en enda fråga man kan ställa sig i nuläget. Ja, och det är hur skulle det här se ut på en bal på slottet, Jonas? Så här ungefär, Daniel. Och det här var ju jävligt trevligt, Jonas. Verkligen, Daniel. Skål! Skål!